Hej och välkomna. Jag heter Marcus och jobbar med affärsutveckling för SKF. Att digitalisering är vägen till en mer effektiv och hållbar produktion, det är vi nog alla eniga om. Och det stöds också av forskning på området. Att det också handlar om att bibehålla svensk industris konkurrenskraft, det råder det nog inte heller något tvivel om. Så om det här är så viktigt för oss, ja då kommer man ju snabbt till frågan, hur går det för svensk industri? Eller rättare sagt, om man ställer frågan på ett annat sätt, hur långt har svensk industri kommit inom den fjärde industriella revolutionen? Eller industri 4.0 som det också kallas. Vi valde att ställa just den frågan till en stor mängd personer inom klassisk industri. Papper- och massaproduktion, stålproduktion, gruvor, fordonsindustri och generell verkstadsindustri. 400 personer svarade, varav 58% inom underhåll, vilket är viktigt att ha med sig när vi går vidare. Så när vi sammanställde den här undersökningen, då fick vi med oss ett antal intressanta insikter. Och jag tänkte dela med mig av en del av dem till er. Till exempel så ställde vi frågan, vilka vinster och värde finns det med att digitalisera? Och 4 områden utkristalliserade sig. Effektivare planering och beredning av underhållsarbetet, större kontroll över maskinparken, bättre beslutsunderlag för underhållsavdelningen och effektivare produktionsflöden. Så det här är ett antal konkreta, väldigt tydliga värden med att digitalisera. Och vi har också hört tidigare hur viktigt det är att vi lyckas med detta. Så vad är då utmaningen att komma vidare och lyckas på det här området? Föga förvånande så handlar det om kompetens. Så när vi ställde frågan vad som är det största hindret för att komma vidare med digitaliseringsprojekt så ser det ut så här. 42,5% pekar ut kompetens som det absolut största hindret. 21,9% pekar ut tid som ett stort hinder. 16,8% pekar ut budget. Så kompetens utkristalliserar sig som det absolut största hindret för att komma vidare med digitaliseringsprojekt. Så vad är det för kompetens man behöver? För att lyckas med den digitaliserade produktionen så är det viktigt att man jobbar mer datadrivet. Det vill säga att man behöver kunna fatta beslut på mer databaserat underlag. Men när vi ställer frågan hur man arbetar idag inom produktionen så får vi ett antal intressanta insikter. Vi ställer frågan, hur utövar ni ert underhåll idag? Och 46% svarar att de till största delen arbetar med kalenderbaserat eller periodiskt underhåll. Och endast 30% säger att de arbetar till största delen med tillståndsbaserat underhåll. Så man kan nog säga att för många företag inom svensk industri så är det långt kvar innan de har tagit klivet in i den fjärde industriella revolutionen. Så vad kan man göra då för att komma snabbare vidare inom digitaliseringen? Vi tänker så här. Att köpa teknologi. Det är det enkla. Det som är svårt är att skapa värde ur teknologin. Och för det behövs kompetens och organisation. Men om vi börjar med organisation. Det här är en organisation. Det är vårt kompetenscenter. Rotating Equipment Performance Center. Och det här centret har till uppgift att tillhandahålla beslutsunderlag för våra kunder. Så att de kan köra sina roterande maskiner lite bättre, lite längre och lite mer förutsägbart. Mina kollegor som sitter här, de har djup och bred kompetens i att hjälpa våra kunder att analysera, diagnostisera och eliminera fel som uppträder i roterande maskiner. Och när vi går in i ett samarbete med kund så låter vi teknologi vara en del av lösningen. Och när det gäller tillståndskontroll, ja då ingår hårdvara, mjukvara, installation, drift och fjärrövervakning som en del av tjänsten. Jag vill låta till och med rullager, tätningar och smörjsystem ingå som en del av lösningen. Och på det viset så tar vi större ansvar för att leverera en funktion till våra kunder och inte bara leverera komponenter på traditionellt vis. Vi säkerställer också värde i vårt samarbete genom att följa gemensamma nyckeltal och vi kopplar betalning till hur väl vi levererar. Det här innebär att vi kan samarbeta på ett helt nytt sätt med våra kunder, där vi strävar efter ett gemensamt mål, att våra kunder ska få en mer effektiv och hållbar produktion.
Och det här gör vi redan idag med ett antal större kunder som också tror på att ny teknologi både kräver och möjliggör ett nytt och mer effektivt sätt att samarbeta. Och vill du veta mer om den undersökning vi gjorde kring Industri 4.0 eller om hur SKF kan hjälpa just dig, så tveka inte att höra av dig. Lycka till!